Ja, ännu en härlig eftermiddag med datastrukturer. Det vi ska göra idag, vi ska fortsätta med de binära träden, de här binära sökträden som vi började med förra gången. Och i mån av tid så kommer vi in på grafer och hur man lagrar dem i datorn och något som vi kallar för grafsökning. Men ni kommer ihåg binära träd, eller ni kommer egentligen ihåg grafer kanske, att en graf är en samling noder. Och mellan dem så finns det någon form av kopplingar som vi kan kalla för bågar eller kopplingar eller vad vi vill. Så att grafen är då dels mängden av noder eller vertices och mängden av bågar emellan dem. Träd är en delmängd av grafer. Det som kännetecknar ett träd är ju dels då att det finns bara en väg man kan gå mellan varje par av noder. Så att till exempel från 25 till 100 går det bara att gå en väg. Så det finns inga cykler som man kan göra sig runt i heller. Och en annan sak är att normalt när vi pratar om träd så har vi alltid en av noderna som är rot. I det här fallet den som är högst upp. Och ja, är det där ett binärt sökträd? Eller är det fel på något sätt? Vad är det som är fel? Ja. Grejen med ett binärt sökträd är ju att om man har en nod, till exempel 17-noden här som är rotnoden, så ska alla noder i det vänstra subträdet vara mindre än 17. Och alla noder i det högre ska vara större än 17. Möjligen kan man lägga till ett större än eller lika med, eller mindre än eller lika med, beroende på om man vill ha dubbletter i trädet. Men vi ser ju att det där är ju fel. För 20 är inte mindre än 17 och 30 och 25 inte heller. Så här har det blivit fel. Vi kan ju ändra det här och skriva 50 där istället så blir det rätt istället. Och vi har ju sett då också att när vi lagrar trädet i datorn så kan man göra förstås på lite olika sätt, men det vanliga är att vi har en nyckel, alltså det här värdet vi söker efter. Det behöver inte vara tal. Det kan vara textsträngar eller vad som helst. Men i våra exempel så har vi heltal då, så att det blir lättare att jobba med dem. Sen så finns det en pekare till det vänstra underträdet, alltså det vänstra barnet till 30 här. Och det högra, och har man ingen högerbarn så får man sätta en nullpekare där. Vi brukar rita dem med kryss. Och för att det ska bli praktiskt att jobba med det här så har vi även en pekare upp till noden ovanför, till föräldern. En parent-pekare. I det här fallet till 20-noden då. Och ibland så har man ju dessutom satellitdata som vi kallar det. Så säg att numret här är ett nummer på en person som vi använder för att leta rätt på personerna. Nummer 30 är en viss person. Och då kan det vara en massa andra data som namn och adress och grejer också. Så att trädet använder vi för att hitta saker via den här söknyckeln 30. Eller vad det är man söker efter. Och sen kan det finnas mera data där. För att bara hitta 30 är i och för sig kul, men man vill ofta ha mer data. Och vi tittade på sökfunktionen search. Det var ju ganska lätt. Man letar efter, låt oss säga, 35. Ja, då börjar man i roten. 35, är det större eller mindre än 50? Ja, det är ju mindre, så då går vi till vänster. Är det större eller mindre än 15? Ja, det är större, då går vi till höger. Och sen jobbar man sig ner hela vägen tills, ja, i det här fallet så fanns inte 35. Då ser vi att då kommer det vara en nullpekare här till höger, så att 35 fanns inte. Och vi tittade också på minimum och maximum. Hur man hittar den minsta nyckeln i ett träd, ja, det är bara att gå vänster hela vägen tills man hittar den minsta. Och den största, ja, då går man höger hela vägen tills man kommer till någon nod som är en lövnod, alltså inte har några barn. Och vi pratade lite om rekursiva och iterativa lösningar. Att man kan både ha en rekursiv funktion som anropar sig själv. Eller en iterativ funktion. Då har man en loop istället som loopar typiskt tills man kommer till noll.
När det gäller minimum till exempel så kan man ju ha då att man loopar ner tills man kommer till en nullpekare åt vänster. Då har man hittat den vänstrast och därmed minsta noden. Eller så kan man ha en rekursiv funktion att man den får anropa sig själv att om det finns en pekare åt vänster då anropar funktionen själv så att då blir det här det nya trädet som man anropar minimum med. Okej. Så, då ska vi titta lite på hur man gör någonting som vi kan kalla in order walk. Alltså att gå igenom trädet i ordning. Det vill säga, vi kanske ska skriva ut alla talen i trädet. Eller vi kanske ska addera ihop dem. Eller göra någonting annat. Vi ska bara gå igenom allihopa. Och det kan vi göra med lite pseudokod. In order tree walk. Och beroende på hur man nu vill göra, om vi har en extra... Ibland så tänker vi oss att vi har en extra strukt i C-språk då. Som innehåller själva pekaren. Eller så tänker vi oss bara att man skickar en pekare till rotnoden, alltså den där. Och om vi tänker oss att man bara skickar en pekare till rotnoden. Ja, hur ser in order work tree walk ut då? Ja, gör vi en rekursiv lösning? Ja. Och tänker då att elementen ska behandlas i ordning. Ja, då är det ju så att när vi kommer till noden 17 här så ska ju alla som är i det vänstra trädet, eftersom de är mindre i ordning, så ska de köras först, hanteras först. Och sen själva noden 50 och sen alla i det högra subträdet. Och då kan vi använda den här rekursionen att till att börja med så måste vi ha ett stoppvillkor. Att om trädet är tomt, if x är lika med nil, ja, gör ingenting för att då är det ju inget träd. Då är vi klara. Men, i annat fall. Ja, först hela vänstra subträdet, sen själva noden och sen högra subträdet. Så jag anropar in order tree walk, rekursivt. Med vänstra subträdet, x.left brukar de ju ha i pseudokoden i boken. Och är det C så blir det ju en sån där pil då. Och så litar vi på att det funkar med rekursion så att den här går igenom hela det här vänstra subträdet och gör det rätt. Och om det nu att den skriver ut så skriver den 5. Ni har inte sett det andra felet i trädet. Vad är det andra felet i trädet? Ja. 10 visserligen mindre än 20, men det är ju inte större än 15. Så att i det här subträdet så får det inte finnas någonting som är mindre än 15. Så om vi lägger dit någonting annat, låt oss säga 17 istället, då tror jag det funkar. Som sagt, vi tänker oss att den här rekursiva anropet till in order tree walk åt vänster skriver ut allting i den ordning det ska vara. 5, 15, 17, 20, 25, 30. Och sen när det är klart så ska vi hantera den där. Och om det nu är skriv ut vi gör så säger jag då print bara x.key. Om det är det som själva fältet med talen heter. Och sen ska vi köra högra subträdet. In order tree walk x.right. Hade det gått att göra den här iterativ istället?
Ja, går gör det ju. Men då blir det lite krångligare för att det är inte bara att gå ner och sen är man klar, som vi gjorde till exempel med minimum. Utan vi ska ju gå ner och sen tillbaka upp. Så att om vi börjar här så ska vi ner hit och sen ner dit. Och sen ska vi tillbaka upp. Och sen ska vi ner dit och så ska vi tillbaka upp. Och just det där med tillbaka upp gör att det blir lite krångligare. Vi ska fortsätta göra saker efter att vi har besökt lövnoderna. Går ju att göra med hjälp av den här pekaren som pekar uppåt. Så det är inte alls omöjligt, men det blir lite krångligare. Okej. Nästa funktion vi ska titta på. Det är successor och predecessor. Och när ni gjorde labben med dubbellänkad lista, då kändes det ju kanske lite dumt att successor inte tar bara nästa i listan. Vilket är naturligt när man jobbar med listor. Utan det ska vara nästa större värde. Och har vi då en lista som inte är sorterad i ordning, ja, då måste man hålla på och leta igenom hela listan. Här är det mer naturligt att prata om successor i form av nästa större värde. Att vad är nästa större värde efter, låt oss säga 20 till exempel? Ja, i det här fallet blir det 25. Och i och med att trädet är ordnat på det här viset med alla större till höger och alla mindre till vänster, så blir det lite lättare att hitta successor och predecessor. Så vi ska titta på det. Och nu finns det lite olika fall här då. Vi kan ju ta det som kanske är det lätta fallet. Beroende på hur trädet ser ut, fall 1, det är att vi har, det finns ett högra subträd. Eller det finns ett barn till höger, skriver jag. Här är våran nod X. Låt oss säga 10. Den har kanske ett vänstra subträd, men den har ett högra subträd. Här har vi 15. Och antingen är det bara en nod, eller så finns det ett helt subträd under här. Vi kan ha 14, vi kan ha 13 och vad vi nu har. Och hur hittar man nu successorn till X här? Ja, den måste finnas inte i det vänstra subträdet, det förstår vi, för att här kanske 5 då. Där är ju alla noderna mindre än 10. Så där är den inte. Utan den måste vara någonstans i högra subträdet. Ja. Det går direkt till höger sen så långt till vänster. Precis. Vi vet att den finns till höger. Och det måste vara den minsta i det trädet. Och vi hade väl funktionen minimum förra gången som minimum x. Och man skickar in, ja, den gör ju precis det där som du sa, att den går så långt till vänster som den kan. Så länge som det finns vänsterpekare så fortsätter man åt vänster för att hitta mindre och mindre noder. Och när man har nått fram dit, ja, då är man framme. Så det är, kan vi säga, det lätta fallet. Och låt mig skriva minimum x.right här så att man inte tror att det är minimum av hela trädet. Sen har vi ett fall som vi kan kalla 2a. Att det inte finns något högra subträd. Det
Det finns inget barn till höger. Och X är det vänstra barnet till sin förälder. Låt mig sudda ut det här och rita ett nytt exempel. Här har vi vårt X. Och det har inget höger barn. Däremot så kanske det har ett vänstra barn. Men vänstra barnet och hela dess träd under det, där är ju allting mindre än 10. Så där finns inte successor. Det är ingen idé att gå dit. Vi skulle ju kunna tänka oss att i och med att X är det vänstra barnet till sin förälder. Ja, då känns det ju kanske naturligt. Ja, men då är det ju föräldern som är successorn. Efter 10 så kommer 20. Är det sant? Är det sant? Ja. Japp, det är sant. För alla som är här borta, de är ju större än föräldern. Så att i så fall så är det helt enkelt föräldern. Så då är successor helt enkelt x.parent. Vi kan ju där också räkna in fall 3 som jag ska ha lite längre ner här. Jag hoppar över fall 2b så länge här och hoppar till fall 3 här. Fall 3 är att vi har ingen förälder. Det här är rotnoden. Det vill säga, trädet ser ut så här. Här är våran 10 som vi söker på. Den är rotnoden. Den har ett underträd där och ingenting här. Vad är successor till X då? Inget. Så om X är rotnoden, ja då har den ju ingen som är större. Om den inte har något underträd till höger. Så om X är rotnoden, och inget högra barn, då är successor lika med nil. Eller null då. Men sluta. Mitt fall 2b nu. Ja, det var att vi har en förälder, men inget högra underträd. Det vill säga nästan samma som där. Här är min pil till X. Här har jag inget underträd. Här har jag ett underträd, men det är ointressant för att alla där är mindre än 10. Men vi är barn till tre, säger jag. Vi är det högra barnet till vår förälder. Vi är inte det vänstra barnet. Vi har sparat här till sist då, för att det blir det krångligaste fallet. Finns inget barn till höger. Och X är det vänstra barnet. Och jag ska rita om den här bilden så att den får plats lite bättre. Vänta. Jag lämnar en massa plats här ovanför nu.
Och vad var det vi sa? Vi är det högra barnet till vår föräldranod 3 här. Och ovanför den så kan det ju finnas ännu mer saker. Så att här har vi lite fortsätter trädet uppåt. Ja, var hittar vi nu successor här? Ja. Vi kan inte direkt gå åt höger för att vi är ju inte det vänstra barnet. Utan när vi går upp så måste vi gå åt vänster till något som är mindre här. Och där är ju ingen successor. Och här kan det liksom finnas nummer 1. Och det kan se ut på alla möjliga sätt. Men det vi måste göra nu är att det kan ju vara så här att här uppe så har vi till exempel 50. Och sen kommer 70 här och så vidare. Ja. Vad sa du? Finns det inget på... Ah, jag skriver fel här. Är det... Jag menar det högra barnet. Tack så mycket. Vår nord här är det högra barnet till sin förälder 3 här. Ja, då kan det ju se ut så här att en bit upp i trädet så kan man faktiskt gå åt höger och komma ner till någonting som är större än 10. Och i och med att våran 10 som är vår x här är i det vänstra subträdet här. Ja, vad är successor? Ja, det är ju den. Så att det vi måste göra nu i det här fall 2b här, där vi inte har något högre underträd och vi är dessutom det högra barnet till vår förälder, det är att jobba oss upp i trädet tills vi kommer så att vi kan gå åt höger. Det vill säga vi följer parentpekaren upp, kollar om vi är vi det högra barnet, ja det är vi fortfarande. Är vi då det högra barnet? Ja, det är vi fortfarande. Men här så är vi det vänstra barnet. Och då hittar vi ju nästa större värde där. Så att det är lite krångligt som ni ser i det här fallet att hitta successor. Och nu har vi verkligen nytta av de här parentpekarna. För vi behöver följa dem för att gå uppåt i trädet. Okej. Okay. Hur kollar man om man är det högra barnet eller det vänstra? Jo, man får titta på if x.parent är lika med fel. If x är lika med x.parent.right. Det vill säga, vi går upp och tittar om den här platsen här är samma som högerpekaren här. Och vi ska skriva pseudokoden så att vi ser precis hur det ser ut. Successor av x. Vi börjar med att se om x.right är skilt från nil. Det vill säga att det finns ett högra subträd. I så fall, ja, då skulle vi gå ner i det här högra subträdet och hitta det minsta talet där. Så då skriver jag return. Minimum av x.right. Fall 1. Och så kan vi skriva alla de andra fallen här som en enda else-gren här. Och jag börjar med att
göra en variabel som jag kallar this ancestor. Jag ska gå uppåt i trädet. Jag sätter den till x.parent. Det vill säga, vi har x som pekar på den här noden här. Och sen ska vi gå uppåt i trädet. Och först så pekar this parent på den där. Och sen flyttar vi den uppåt, uppåt i trädet. Tills vi kommer till antingen roten, ja då kommer vi inte längre. Eller att vi kan gå åt höger. Och i och med att jag inte bara ska hålla reda på den här disparent-pekaren, utan jag ska se var jag kom ifrån någonstans också. För att när jag är här så ska jag se, ja, kom jag från den högra här? Så sätter jag en pekare till som jag kallar its child. Så vi har this ancestor som går uppåt i trädet. Och vi har its child som pekar på dess barn. Det som vi kom ifrån när vi gick upp i trädet. Och till att börja med så är det ju x som är this ancestor, kallar jag den för dem. Inte så här this parent. För att det är ju inte bara dess förälder utan det är dess förförälder långt upp. Och så gör en while loop. While this ancestor är skild från nil. And. Och så kommer det här med att kolla om det högra barnet. This ancestor punkt right är lika med its child. Det vill säga, om jag är på this ancestor och its child var this ancestors högra barn. Ja, då har jag gått åt vänster i trädet, uppåt här. Och så länge det där är sant så flyttar jag mig uppåt i trädet. This ancestor flyttar sig uppåt och its child följer efter ett steg efter bara. Så jag börjar med att in i loopen då. För att nu ska vi gå uppåt ett steg. Så då its child blir den gamla this ancestor. Och den nya this ancestor blir this ancestor punkt, vad då för något? Vi går uppåt i trädet. Vad är det för pekare jag följer? Ja, parent. Så jag skriver i loopen här då, this ancestor flyttas uppåt i trädet via parent-pekaren. Och jag måste förstås göra dem i den här ordningen. För om jag börjar med att stega upp this ancestor, ja, då har jag förstört den pekaren. Så att jag måste spara undan den i its child först. Och sen så kan jag låta this ancestor peka på nästa uppåt i trädet. Och kör jag det här så kommer jag då komma hela vägen till antingen att this ancestor är nil. Det vill säga, det fanns ingenting till höger här. Här var rotnoden. Eller att jag faktiskt kan gå åt höger här. Och hitta någonting som är större. Och i det här fallet blir det nästa större. Det blir successor. Så att det jag gör är att jag helt enkelt returnerar this ancestor. Okej. Okay. Lite klurigt att förstå alltihop alla stegen här, men man behöver kanske inte lära sig det här utan till, tänker jag mig. På
på riktigt sen när man jobbar så har man ju alltid tillgång till kod som man kan läsa. Det är så på tentan sen så kommer jag inte att fråga skriv pseudokod. Och det här är kanske en av de algoritmer som är inte en av de allra viktigaste som man behöver förstå i detalj. Däremot en sån här sak som hur man sätter in saker i ett binärt träd, som vi ska titta på alldeles strax. Det är en grundläggande del som jag tycker man ska kunna. Inte som man ska sitta och plugga in koden och lära sig den utantill. Men man ska förstå hur det går till. Och då är liksom, skulle man ju kunna skriva pseudokod eller C-kod direkt för att man förstår hur det funkar. Okej, detta om successor och predecessor. Ja, det är ju bara att byta ut alla left mot right och tvärtom. Så går man åt andra hållet istället. Vi har ju pratat, om vi ska fortsätta lite, med, vi har ju pratat om sorteringsalgoritmer och hur många jämförelser man i bästa fall behöver göra med en sorteringsalgoritm som baserar sig på jämförelser mellan två av elementen. Och vi kommer fram till det här med n log n. Hur många jämförelser har vi här? Hur många jämförelser gör man mellan nycklar av olika slag i trädet? En. Var är den? Okej, du menar som är Niklas. Ja. Var är jämförelsen när vi jämför nycklar? Om jag säger så här, var står det key någonstans här? Nej, det gör det ju inte. Det vill säga, jag behöver inte göra några jämförelser. Allt det här baseras bara på själva trädets uppbyggnad. Vi bara följer och pekar åt olika håll. Vi gör aldrig några jämförelser. Däremot så kan man ju titta på tidskomplexitet. Och vad är tidskomplexiteten för successor? Ja, om trädet är balanserat, då kommer ni ihåg att det är två logaritmen av n högt. Och i värsta fall då så behöver man ju gå hela vägen upp till roten. Och i fallet med minimum här så måste vi i värsta fall gå hela vägen ner i trädet. Så att djupet på trädet eller höjden på trädet, det är ju det värsta fallet. Så att tidskomplexiteten för successor blir ju logaritmen av n. Om trädet är balanserat. Det vill säga, vi har inte alla noderna på ena sidan. Vi ska titta lite mer på balanserade träd sen. Okej. Okay. Då lämnar vi successor och så går vi till insert. Hur man stoppar in saker i trädet. Och jag tror att jag nämnde redan förra gången att principen för att sätta in saker i ett binärt träd är att man letar rätt på den plats där det man ska sätta in skulle suttit om det hade funnits. Och sen sätter man dit det där. Så, till exempel. Låt oss ha lite data här. Data. Det är 20, det är 3, det är 5, det är 25 och det är 10. Och sen kommer en 4 också. Den ska vi vara lite noggranna när vi sätter in. För att se hur vi jobbar med koden. Och om vi då börjar med att sätta in det första, 20. Ja, det blir ju rotnoden. Där är den. Och vi har ju egentligen från början en pekare av något slag. Antingen att den ligger lös sådär, eller inuti en strukt som
i Lavette-exemplet där vi hade en enkelänkad lista, så fanns det ju en strukt som hette list, tror jag, och sen en som hette node någonting. Och det kan vara smidigt att göra så här då. Och då får vi en pekare till den där 20:an där. Sen stoppar vi in 3 och ja, vi går ner i trädet och så 3 är mindre än 20 som går till vänster och där finns ingen. Så att då stoppar vi in den där. Så. Sen ska vi stoppa in 5. Var hamnar den någonstans? Ja, först går vi ner till vänster från 20 och till höger om 3 och då hamnar 5 där. 25 sen, ja, det är ju större än 20 så då ska vi gå åt höger. Hamnar där. 10, var hamnar det? Ja. Mindre än 20 till vänster, större än 3 till höger, större än 5 till höger. Så 10 hamnar här. Och nu ska vi sätta in 4. Ja, ni vet ju var 4 hamnar. Det blir ju här förstås. Men vi ska skriva upp pseudokoden först och sen följer vi den pseudokoden. Låt oss säga att den heter TreeInsert. Och jag skickar med 2 saker. Dels själva T här som kan vara antingen pekaren till rotnoden bara eller att jag har en strukt här som den finns i. Och sen en pekare till den nya noden. New node. Det vill säga jag allokerar en ny nod. Här är den, new node. Och har i en pekare så pekar jag på new node här. Och så måste jag ha lagt in den här 4 i den nya noden. Och från början, de här pekarna, left och right och parent, har inga särskilda värden. Man kan ha satt dem till 0 om man vill, men vi ska ju sätta dem. Och vad ska jag göra då? Jo, jag har en sån här this node som jag sätter till t.root. Det vill säga, nu pekar this node här. Och nu ska jag göra ungefär samma sak som jag gjorde i fallet med successor här. Att jag har en annan variabel som släpar efter. Ungefär som its child släpar efter this ancestor. Så jag sätter parent till att börja med till nil. För att 20 har ju ingen förälder. Och vad jag ska göra nu är att gå ner hela vägen tills jag har hittat rätt plats. Och om this node då får stega fram tills den blir nil. Ja, det är därför jag måste ha med parent, för att när this node är nil, då har jag tappat bort var jag var någonstans. Så därför släpar parent efter. Så jag skriver så här. While this node är skild från nil. Så ungefär som vi gjorde förut i loopen. Så parent, den eftersläpande, får det gamla värdet av this node. Och sen, this node ska ju stega fram, eller rättare sagt, stega neråt i trädet. Och då måste vi ju veta om vi ska stega åt vänster eller höger. Så nu måste vi jämföra med nyckeln här. Så att om newNode.key är mindre än thisNode.key. Ja, det vill säga f-
4 är mindre än 20. Ja, då ska jag gå åt höger. Eller fel. Om newNode key är mindre än thisNode.key. Ja, då är den här förstås mindre. Ja, då ska jag gå åt vänster förstås. Så thisNode tilldelas thisNode.left. Else. Ja, då ska jag gå åt höger. Så att med den här loopen så thisNode pekar först på 20, sen på 3, sen på 5, sen på 10. Och eftersom 10 är större än 4 så går jag sen åt vänster och då är thisNode nil. Och vad det, om det hade varit det enda jag gjorde så hade jag ju tappat bort var jag var någonstans. Men det är därför som min parent släpar efter och hela tiden pekar på noden efter. Så parent, först kommer den att sätta sig och peka på 20, sen på 3, sen på 5 och till sist på 10. Så att då har jag föräldern till den noden här. Och jag sätter newNode.parent till parent. Det vill säga variabeln parent som jag har här uppe, den pekar ju på vad som ska bli förälder till min newNode. Så då sätter jag parent-pekaren och pekar på den här då, som är föräldern. För nu har parent stegats fram till den rätta föräldern. Och jag skriver här borta så att jag slipper skriva så långt ner här. Jag behöver särbehandla att det här är den nya roten. För om parent är lika med nil, vilket man får om trädet var tomt från början och parent sattes till nil och thisNode redan från början var nil. Ja. Och vänta, ska vi göra en sak här också, newNode. Den här är inte inne i loopen så att den här ska vara här ute så att det ser ut som att jag skrev här med lite fel inventering så ser det ut som att det här är inne i noden, men det här är inne i loopen, men det här är ju efter loopen. Man måste särbehandla fallet att det här är rotnoden för att jag ska in och gräva i föräldranoden och det finns ju ingen föräldranod om det är den nya rotnoden. Så att i så fall, om parent är nil, det vill säga det är den nya rotnoden, så skriver jag t.root är lika med x. Eller newNode kallar jag det. Så. För då kommer ju den här att peka på den där. I annat fall, nu är då frågan, ska jag stoppa in den här till vänster nedanför tian eller till höger nedanför tian. Och då blir det ju en else-gren här att om newNode.key är mindre än parent.key. Ja, då ska jag åt vänster. Så då skriver jag parent.left. Som får värdet av newNode. Och det var ju där den skulle ha kraschat om parent hade varit nil. Om våran newNode blir den nya rotnoden som inte har någon parent. Else. Och det här är ju, när vi kommer hit så vet vi att newNode.key är större än parent.key. Eller faktiskt större än eller lika med. Så skulle det kunna vara också. Och jag ser att i anteckningarna som jag skrivit lagt på Blackboard så har jag vänt på den pilen också. Jag har vänt på den där, men så där ska det vara. Och ja, vad är det vi ska göra? Jo, vi ska lägga dit den till höger. Så parent.right tilldelas värdet av newNode.
Och då har vi lagt in den på rätt sätt. På rätt ställe. Så att fyran hamnar här. Left-pekaren här pekar på den. Okej. Okay. Kommentarer och frågor på det? Då tar vi rast. Vi ska fortsätta med insättning i träd faktiskt lite mer. Nu la vi ju in dem i ordning 20 och sen 3 och så vidare. Om vi tar samma tal. Jag skriver här. Samma tal. Men vi säger att vi har de sorterade. Vi kanske har fått dem från ett annat, en annan datastruktur som är sorterad redan eller någonting. 3, 4, 5, 10, 20, 25. Det är väl allihopa, är det inte det? Och så sätter jag in dem i den ordningen. Vad händer med trädet då? Ja, det blir väldigt obalanserat. Vi kan ju titta. Det är bara liksom, ja, först sätter vi in 3. Det blir ju den nya roten. Sen sätter vi in 4. Den går till höger. Vi sätter in 5. Den går till höger. Vi sätter in 10. Höger. 20. Och 25. Och i och med att talen redan var sorterade så har vårt träd urartat och blivit en länkad lista istället. Och nu är ju höjden inte 2 logaritmen av antalet tal, utan nu är höjden lika med antalet tal. Och det där är ju lite dumt. Och det finns sätt att balansera om träd allt eftersom man bygger dem. Att när vi har byggt trädet 3, 4 och sen stoppar in 5. Och då gör vi inte det, utan vi flyttar om saker. Vi flyttar upp 4:an. Och sen flyttar ner 3:an och sen kan vi lägga 5:an där. Då får vi ett träd som är balanserat. Och balanserat betyder att alla underträd ska vara lika höga. Eller i nödfall bara skilja med 1. Vi ska inte till. Det finns AVL-träd och lite andra sätt att göra det där. Vi kommer att se en annan variant på träd som heter B-träd. Som inte står för binära. Som är självbalanserad och har en del andra skillnader mot de här träden. Men ni ska tänka på det att om ni någon gång ska bygga binära träd själva och det finns en risk att man får data som är sorterad, till exempel att det kommer ut ur en databas i sorterad ordning redan från början, ja, då finns risken att det blir så här. En annan sak som jag tänkte på, det är det här med dublettnycklar. Att om vi sätter in saker här och sen bestämmer jag mig för att nu ska jag sätta in 3 igen. Och vad händer då? Ja, 3 vänster är nu något mindre. Nej, det är det ju inte, för 3 är inte mindre än 3. Så jag kommer gå åt höger. Och så kommer jag stoppa in en 3. Om jag tänker rätt här nu så kommer det att bli där 3:an hamnar sen. Då har jag plötsligt 2. I samma i träd. 2 3:or i samma träd. Och algoritmerna som boken har, om jag inte minns tokigt här nu. Algoritmen som boken har för insert, som är den där, tillåter att man lägger in träd. Men sen när man söker, då får man bara ut den ena 3:an. För den går tills den hittar den första 3:an och sen är den klar. Så med boken så kan man då sätta in dubletter, men man kan inte ta bort, man kan inte hitta dem sen. Utan att först ta bort den ena. Och det är ju lite dumt. Men jag skulle säga så här att det man normalt vill göra är att nycklarna ska vara just nycklar i den betydelsen att de är unika. Det finns inga dubletter. Så att om jag stoppar in en ny 3:a så antingen då så får man ha någon form av lagring här i själva noden att jag har 2 3:or eller så ger man ett felmeddelande, du får inte stoppa in fler än en 3:a. Så nyckel tycker jag.
I alla fall om man tänker på hur det funkar i databaser så är ju en nyckel någonting som är garanterat att vara unik. Det finns inga dubbletter. Och det tycker jag vi gör här också. Okej, vi har pratat om balanserade träd, vi har pratat om dubblettnycklar. Nu så kommer den här att ta bort saker ur trädet. Och även där kommer det att bli lite krånglig kod. Så låt oss titta på det. Vi får då ett antal olika fall här. Och om jag börjar med att rita ett träd här. Vi har våran rotpekare här. Som pekar på en rotnod och den kan ju vara 20 då. Och sen har vi en nod 3 och en nod 25. Och så har vi 5 där. Och vi har 4 där och vi har 10 där. Någonting konstigt? Tänk på att det är fel ibland i mina träd. Ja, vad är nu lättast att ta bort? Ja, det är ju förstås att fall 1. Noden som vi ska ta bort har inga barn. Om noden vi ska ta bort, låt oss säga 25, inte har några barn. Ja, då är det ju bara att ta bort den. Det vill säga, man sätter pekaren här som pekar till den. 20-nordens högerpekare. Man sätter den till nil. Och sen är det klart. Ja, man kan ju avallokera den här strukturen om man har, behöver göra sånt också. Men det är det lätta fallet. Sen har vi fall 2. Norden har 1 barn. Till exempel 3:an här. Och hur tar man bort 3:an då? Ja, det är lite krångligare men inte så värst. Om jag tar bort 3:an, då är det ju bara att den här pekaren från 20-norden som pekade på 3:an, jag sätter den till att peka på 5:an istället. Och så är det klart. Sen kommer fall 3. 2 barn. Och då har vi nog täckt in alla fallen. Inga barn, 1 barn eller 2 barn. Jag gör ett lite större träd här nu. Här har jag norden 3. Här har jag norden 2. Och så kan vi ha underträd här som jag inte ritar ut någonting mycket. Och sen ska vi ta bort den här norden 10 här som har 2 barn. 5 och 20. Det är inte riktigt samma träd, men liknande. Och under 5:an finns 4 och 7 kan vi säga. Och under 20 finns 15 och 25. Och nu ska vi ta bort 10:an. Bort med den. Och ja, vad är det stora problemet nu? Ja, det är ju att 2:an ska vara under 3:an. Och nu har vi 2 andra som ska vara under 3:an här. 5:an och 20. Och det där var ju inte så bra. Det där går ju inte, för då är det inte ett binärt träd. Då är det liksom 3 barn under noden. Så det vi måste göra är att flytta om saker lite grann. Och inte så. Här har jag ju ett underträd där alla noderna är mindre än 10. Och här är ett underträd där alla noderna är större än 10. Så jag ska flytta runt saker som jag sa. Jag letar rätt på successor till den här noden som jag tar bort. Och hur var det man gjorde då? Jo, man går ner i det här trädet och tar den vänstraste minimum av det högra subträdet här. Det vill säga 15.
Och sen flyttar jag upp 15. Här, där 10 var förut. Där kommer 15 att hamna. Så tar jag bort den därifrån. Om det nu är så att 15 hade barn. Till exempel 16 här. Och till att börja med, kan det finnas ett vänstra barn här? Kan det finnas en nod 10 i det här högra subträdet? Ja, det skulle kunna göra det. Men då hade det varit den som hade varit den minsta. Så i och med att jag har gått ner här och hittat den minsta nyckeln, den minsta noden i högra subträdet här, under noden jag tar bort, så kan den inte ha ett vänstra barn. Så att här tar det stopp. Och då är det ju antingen så att den här är en lövnod. Ja, då var det ju jättelätt att bara ta bort den. Eller så har den ett högra barn. Och då får man ju då göra som vi gjorde när vi tar bort i andra fall en nod som har ett barn. Det vill säga, vi låter 16 vara vänstra barnet till 20 istället för högra barnet till 15. Så får man göra. Det vill säga, ta den minsta här, flytta upp den och ersätt den gamla noden med den. Och för att det nu, vi ska nu kunna ersätta en gammal en nod med en ny, så kommer vi att göra först en transplant heter det på engelska. Transplantfunktion och sen en tree delete som i vissa fall kommer att anropa transplant. Och varför kallar jag den transplant, alltså transplantera? Varför är det för komplicerad hjärttransplantation här och flytta den dit upp? Det är bara att sätta den pekar. Ah, vi har ju lite mer saker. Vi har en parent-pekare vi ska sätta. Vi har specialfallet att det var en rotnod, så vi måste hantera det speciellt. Så att det blir lite kod här som finns i transplant. Det är inte bara att tilldela en pekare ett nytt värde. Så låt oss då titta på pseudokod för delete här. Vi kan faktiskt börja med transplant för att den är lite kortare än 3D-delete här. Vi har en pekare eller referens till själva trädet. Och sen så har jag en som heter old tree. Och jag kallar den nu old tree och den andra kommer heta new tree istället för old node och new node, för att hela underträdet följer ju med när jag flyttar en nod. Så har old tree och new tree. Och old tree är förstås den som satt där förut och new tree är den som har stoppat dit. Och boken kallar dem U och V för de tycker det är lättare att förstå än old tree och new tree. Och vad sa vi för något? Om old tree.parent är lika med nil. Ja. Jag ska byta ut till exempel den här 10 mot den här 15 som finns där. Ja, om det är så att den är rotnoden. Ja, då kan jag inte börja ändra saker här inne och hålla på. Utan i så fall är det ju den här rotpekaren som vi har som ska sättas till new tree. För då har jag, då är det ju en rotpekare som pekar på den och
Den är inte i en nod. Else, if old tree är lika med old tree punkt parent punkt left. Och vad är det jag gör där? Och jag kollar om old tree är lika med old tree punkt parent punkt left. Och här har jag old tree. Den pekar på den orden här med sina left och right och parent. Och old tree parent. Ja, då är jag uppe där. Och sen är då frågan, är det här den vänstra eller är det den högra barnet till våran förälder? Är vi old tree det vänstra eller högra barnet? Och det är ju för att när vi ändrar pekaren ner här från våran förälder. Ja, i så fall så spelar det ju roll om det var vänster eller höger. För vi ska sätta antingen vänster eller höger till new tree. Så att om vi var det vänstra barnet. I så fall så är det ju old tree punkt parent punkt left som ska sättas till new tree. Det vill säga vårt new tree som vi har här kanske. Nu ska vi peka på den istället. Och i annat fall, ja, då var vi ju det högra barnet, eller det gamla trädet var det högra barnet. Så då är det högra barnet som ska ersättas. Så då skriver jag old tree punkt parent punkt right tilldelas värdet av new tree. Då har jag fixat det. Så att nu pekar antingen den pekaren till vänster eller till höger på den nya som vi ska stoppa in istället för den gamla. Och vi måste göra en sak till. Vi ska sätta parent-pekaren i new tree. Så om i alla fall new tree är skilt från nil. För tanken är att det här ska fungera även om man ersätter det här gamla trädet här med en nillpekare. Man tar helt enkelt bort hela det gamla trädet. Så att jag gör en koll här att new tree får inte vara nill. Men om den inte är det, ja, då sätter jag new tree parent. Alltså new tree punkt parent tilldelas old tree punkt parent. För att nu har jag stoppat in det nya trädet här under föräldern. Parent här. Och då old trees gamla pekare till sin förälder. Och den kopierar jag till new trees pekare till sin förälder då, som blir samma. Okej. Okay. Då anser vi att vi kan transplantera. Och egentligen så är det ju liksom hela den viktiga delen är ju att sätta pekaren neråt i föräldern till det här nya trädet. Det är bara att det blir lite specialfall här. Men låt oss då göra den riktiga tree delete-funktionen. Jag skickar med själva trädet så att vi har tillgång till rotpekaren ifall vi behöver ändra den. Och sen en parameter som boken då kallar för, vad kallar boken den? X antar jag. Z kallar boken den. Jag kallar den för viktigen för att det är ju den som vi ska ta bort, vårt offer här. Och ja, om det är så att vårat offer här, viktigt, inte hade något vänstra subträd.
Ja, då ska vi flytta upp det högra subträdet. Och det funkar även om också det högra subträdet är tomt. För att transplant här klarar även att nutrien är nil. Så att jag bara kollar om det högra subträdet är tomt. Det vill säga if victim.left är lika med nil. Så är det högra förut eller så är det vänstra. Ja, det spelar ingen roll vilken ordning man börjar. Vi säger att om det vänstra subträdet är tomt, ja, då ska jag flytta upp det högra. Och då använder jag transplantfunktionen där borta. Och skickar med tre saker. Dels själva trädet T, ifall jag måste ändra på rotpekaren. Jag skickar min victim, som är den gamla, den som ska tas bort, old tree. Och så skickar jag den nya som ska skickas dit. Och det är ju underträdet här, det högra underträdet, som ska stoppas in här istället för victim. Så jag skriver victim.right. Som sagt, vi vet att vänstra subträdet är nil. Det finns inget vänstra barn. Och det kan finnas ett högra barn. Eller så är det nil. Det funkar i vilket fall som helst. Else if victim.right. Och om vi inte har, vi hade ett vänstra subträd, men vi har inget högra subträd. Ja, då flyttar vi upp det vänstra subträdet och ersätter vår gamla victimnod här med hela det vänstra subträdet. Så då gör vi en transplant till. T, där jag ersätter victim med victim.left. Och sen kommer det här krångliga fallet att vi faktiskt har två barn. Else. Och vad var det vi sa? Jo, vi ska ta det minsta elementet i det högra subträdet. Och jag kallar den för bigger nu. Jag kallar den inte för successor för att då blandar vi ihop den med funktionen som heter successor. Och hur hittar man den då? Jo, det var ju antingen kan man skriva successor eller så skriver man minimum här i det högra trädet. Så att jag skriver minimum av victim.right. Jag skulle ju förstås kunna flytta upp istället för den minsta i det högra subträdet, skulle jag kunna ta den största i det vänstra subträdet. Det skulle också funka. Men nu väljer jag att köra från det högra subträdet. Så jag flyttar upp, eller jag har valt ut 15 här att flytta upp. Och om bigger är skilt från victim right. För det är nämligen så att om den största här, eller det minsta i det här trädet är bara den, då blir det lite enklare. Men om bigger inte är det här, alltså inte den. Ja, det är det ju inte i det här fallet, för att vi måste ner en bit i trädet. Ja, då kör vi transplant. För att flytta upp 15 till den gamla platsen där 10 var. Det vill säga transplant T, komma. Nu måste jag tänka lite grann. Jag gick händelserna lite i förväg här. Det handlar om nu är ju den här biten här först. Ni kommer ihåg att jag sa att minimum här, det minsta i det högra subträdet,
Den kommer inte ha något vänstra barn, men den kan ha ett högra barn. Och eftersom jag ska flytta upp 15 så kan det ju hända att jag måste flytta upp 15s barn. Så att det blir barn till 15s förälder. Det är det som vi gör först. Så att om den här nästa större element, successorn till victim, inte är direkt under victim, då måste jag göra den där uppflyttningen först. Så då gör jag transplant, T, och jag ersätter alltså bigger, den som jag ska flytta upp, med bigger.right. Det vill säga ta 16 här, om den nu finns, och gör den till barn, i det här fallet vänsterbarn, till 20. Så kan jag ta 15 och flytta upp den. Bigger.right. Får vårt barns, det vill säga, jag stoppar in bigger här, högra subträdet, victim.right. Så victims högra barn blir nu biggers högra barn. 15s högra barn blir ju den där. Och nu skulle man kunna tänka sig att jag skulle kunna använda transplant här, för att när jag stoppar in 15 här uppe, ja, då kommer den ju på den platsen. Men grejen är att vad transplant gör är att den jobbar med föräldern här. Barnen till 15 måste man sätta själv då. Den gör inte transplant. Så bigger.right får värdet av victim.right. Det är den här kopplingen. Och bigger.left. Vänta, inte bigger.left, strunta i det. Jag måste sätta bigger.rights parent. Vi ska ha tillbaka pekaren till parent där. Den måste jag sätta också. Så bigger.right.parent får värdet av bigger. Så. Och nu kan jag göra transplant på victim till bigger. T. Eller bigger till victim. Så har jag victim till bigger. Det vill säga, jag tar ju bigger, våran 15, och stoppar in den här. Efter att ha satt barnet till bigger. Och så stoppar jag in då bigger som är 15, där 10 var förut. Och det vi har kvar är en sak, bigger left. Det var ju bigger, det är den här nu. Den måste vi också sätta. Det gör som sagt inte av transplant. Transplant fixar den där biten. Den fixar inte barnen. Vi har redan fixat bigger.right. Vi ska fixa bigger.left. Och det får inte plats, men jag får rita två rader till som jag stoppar in här. Bigger.left får värdet av victim.left. Det gamla vänstra subträdet under den borttagna noden. Och om jag sätter den, så måste jag sätta tillbaka pekaren till parent också. Så bigger.left.parent. Får värdet av bigger. Så. Ganska mycket jobb för att ersätta vår borttagna nummer 10 här med dess successor 15.
Okej. Klart. Bra. Det var det sista vi ska göra med träd. Nu har vi lärt oss att söka i dem. Vi har lärt oss att gå igenom dem. Vi har lärt oss att sätta in saker och ta bort saker. Jag kommer inte ihåg om vi har lärt oss att beräkna höjden. Eller antalet element. Bägge de funkar bra att göra rekursivt. Ska jag räkna antalet element? Ja, då kan jag börja med att gå ner i vänstra subträdet. Och då får jag, eftersom det är ett rekursivt anrop till en funktion som räknar element, så får jag hur många element som finns i vänstra trädet. Och sen anropar jag samma funktion med högra subträdet, får antalet element i högra subträdet. Och sen då så blir ju det antalet plus ett, för noden själv ska räknas. Då får jag då fram antalet element. Och det jag behöver tänka på förstås att rekursionen måste ta slut. Så att om trädet är tomt, om jag har ett träd som är nill, det kan vara trädet från början, eller jag kan ha jobbat mig ner tills jag kommer till något som är null. Ja, då returnerar jag noll. För det är ju antalet element i ett tomt träd. Och på liknande sätt, om jag ska räkna höjden på trädet, ja, ett plus max av de två höjderna av subträden. Så. Men jag tycker det svåraste är liksom den här delete. Det är det som är krångligast med träd. Okej. Okay. Inga frågor när jag ser ut alltihop. Grafer, ja. Det är nästa steg. Ni kommer ihåg att vi sa att en graf är en mängd av noder och en mängd av kopplingar emellan dem. Här har vi en typisk graf. 1, 2, 3, 4 och 5 är noderna. Och sen kanske det finns kopplingar mellan 1 och 2, mellan 2 och 3, mellan 2 och 5, mellan 2 och 4 och mellan 1 och 4. Till exempel. Och vi har väl nämnt att det finns riktade och oriktade grafer. Om man bara kan gå åt ett håll, så att vi måste sätta pilar på de här kopplingarna, ja, då är det en riktad graf. Om vi förutsätter att man kan åka åt bägge hållen, då är den oriktad. Vi har också viktade och oviktade, weighted och unweighted på engelska, till skillnad från directed och undirected. Då är det så att det är inte så att man bara räknar ett steg här, utan vägarna här emellan kan ha olika vikter. Det kanske är så att 2, 3 och 4 är städer. Det är 2,5 km mellan stad 2 och 3, men 3,8 km mellan stad 2 och 4. Och frågan är då, hur representerar man det här i datorn när ni ska skriva sökfunktioner i grafer och vad det nu är för någonting? Ja, det finns två sätt att representera grafer. Matris eller listor. För att på något vis ska vi lagra att det finns 5 stycken noder. Det är den lätta biten, men sen kopplingen emellan. Och det som på engelska heter en adjacency, adjacency tror jag man stavar den. Matrix. Alltså närhetsmatris ungefär. Ja, jag har 5 stycken noder. Då gör jag en matris som har 5 kolumner och 5 rader på det här viset. Och sen så kan vi då fylla den med lite saker. Jag tar det här som exemplet jag har här. Och då har jag en etta där och en etta där. Och ettan betyder att det finns en koppling. Till exempel från nod 1 till nod 2. Och är det tomt, ja, då tänker vi att det står 0 där.
Så ett är att det finns en koppling eller båge som man brukar kalla det. Och noll, ingen båge. Och jag fyller på här nu. På nästa rad ska det stå 1, 0, 1, 1, 1. På rad 3 ska det stå 1 på plats 2. Sen på rad 4 ska det stå 1, 1. Och rad 5 ska det stå 1 så här. Och det kan ju vara intressant att se att det här är en symmetrisk matris. Om jag har en symmetriaxel här. Så de är symmetriska, de är symmetriska, de är symmetriska och de är symmetriska. Så att den ena halvan av matrisen speglas i axeln här till och blir den andra halvan. Vi ska se vad det betyder alldeles strax. Det vill säga, jag tar mina fem noder. 1, 2, 3, 4 och 5. Och sen ritar jag upp då de kopplingar jag har. Jag sa att ettan här betyder att det finns en väg från ettan till tvåan. Ja, så. Det betyder inte att den är dubbelriktad, utan jag kan gå från ettan till tvåan. Jag kan gå från ettan till fyran. Så. Då var första raden klar. Jag har visat var man kommer från ettan. Sen går jag till tvåan här. Jag kan gå till ettan, trean, fyran och femman. Det vill säga jag kan gå till ettan, jag kan gå till trean, jag kan gå till fyran och jag kan gå till femman. Jag tar rad 3. Där ser jag att det finns en etta på kolumn 2. Så från trean kan jag gå till tvåan. Så går jag till rad 4. Det är var man kan komma från fyran, nod 4. Jag kan gå till nummer 1 och 2. Så jag kan gå till tvåan och jag kan gå till ettan. Och så sista raden, femman där. Ettan. Från femman kan jag gå till tvåan. Så jag ritar en pil från femman till tvåan. Och ni ser att det blev just den här oriktade grafen. Så att om man kan gå både fram och tillbaka på alla kopplingarna, då kan man rita det som en symmetrisk matris så här. För att om, låt oss säga, 4-2 är satt, ja, då är även 2-4 satt. Så jag kan gå åt bägge hållen mellan 2 och 4. Så symmetrisk matris, oriktad graf. Eller så säger man att en oriktad graf är ju en riktad graf som man alltid har kopplingar åt bägge hållen mellan två noder. Om vi tar en annan matris. Vi tar bara 3 noder den här gången. Som ser ut så här. Och så gör vi en matris som inte är symmetrisk. Ni ser att man kan gå från nod 1 till nod 2. Så om jag ritar upp alla noderna, 1, 2 och 3. Jag kan gå från nod 1 till nod 2. Ja, jättebra. Jag kan gå från nod 2 till nod 3. Ja. Och jag kan gå från nod 3 till nod 2. Så då får vi den här riktade grafen. Man kan visserligen gå fram och tillbaka mellan 2 och 3 hur man vill. Men från ettan kan man bara gå till tvåan, inte tillbaka. Så det är en osymmetrisk matris. Det är lika med en riktad graf. Eller som sagt så säger man att en oriktad graf är ett specialfall av riktad graf. Det är bara att man alltid har vägar åt bägge hållen mellan två noder. Om man har vikter, till exempel att 2 till 3 är värde 2,5. Ja, istället för att ha 1 och 0 i matrisen så kan man ju ha mellan 2 och 3 2,5. Och sen 2,5 där också. Och mellan 2 och 4, 3,8 och även här 3,8. Så att man kan stoppa in vikter om vägarna är olika långa. Och det var matrisen det. Låt oss nu prata om det här med adjacency lists. Jag sa ju det att man kan ha en matris eller listor. Och vad är då listor? Ja, om vi ska ha våran
våran samma, den här som jag har här. Och så gör jag den med listor. Ja. Och så tänker jag mig att jag har någon form av pekare. 1, 2, 3, 4, 5. Det här kan vara en array av pekare som anger de olika listorna. Eller att på något vis har jag någon strukt som innehåller en pekare till varje nods adjacency list. Men tanken är då att från 1, vart kan jag komma från 1? Jo, det är ju till 2 och 4. Så då gör jag en länkad lista på det här viset som innehåller 2 och 4. Som säger att från nod 1 kan jag gå till 2 och 4. Och på samma sätt med de andra, från nod 2 kan jag gå till, jag kan gå till nod 1, jag kan gå till nod 3, jag kan gå till nod 4 och jag kan gå till nod 5 på det här viset. Och har jag vikter att jobba med så får jag skriva dit de här så att man lagrar vikterna också. Men nu tänker jag bara att vi har en oviktad graf. Och samma sak med de andra här som jag inte bryr mig om att rita ut här. Så det finns två sätt att lagra en grafs kopplingar mellan noderna. Och om jag frågar så här, vilket är bäst? Listor eller matris? Vad sa du? Matrisen är också ganska lätt att ändra. Jag bara skriver en nolla här så har jag tagit bort kopplingen. Ja, några andra förslag? En matris bör spara på ett centralt ställe medan du kan ha kopplingen i nollorna med den andra. Ja, att matrisen måste vara lagrad centralt på något vis. Det stämmer. Jag vet inte om det spelar så stor roll var man lagrar den. Jag tänker på ett par andra saker. Alltså för mig ser listor lite mindre komplicerat ut. Med matris? Nej, listor. Mindre komplicerat. Jag tänker så här att om jag har en matris, den heter M, och så ska jag se om det finns en koppling mellan nod I och J. Om jag har en matris, då kollar jag bara om det är noll eller inte. Då har jag hittat en koppling. Om jag använder listor, då måste jag ju gå in och leta i, jag måste leta rätt på nod I och sen leta i listan efter nod J som är Johan. Så att jag skulle säga att listor är lite krångligare. Vad tar mest plats då? Ja, säg att noderna nu, det är inte städer. Och kopplingarna mellan dem är inte vägar i kilometer eller något sånt, utan noderna är användare på Facebook. Och kopplingarna betyder att de är vänner med varandra, de här två användarna. Och så vikterna, om vi har sådana, kan vara hur mycket de interagerar med varandra. Och Facebook har, är det 1 eller 2 miljarder användare nu? Låt säga 1 miljard användare. Hur stor blir matrisen? Ja, den blir jättestor. 1 miljard gånger 1 miljard. Bitar i alla fall då, om det ska vara 1 och 0. Och det blir ganska många byte minne så att det behöver en ganska stor dator för att hantera. Och hur många vänner har man på Facebook? En hel miljard eller? Nej, det är normalt så är det ju förhållandevis få vänner. Man kanske har 100 stycken eller något sånt. Man har inte 1 miljard vänner. Det vill säga, det kommer att vara jättemycket nollor i matrisen. Så vi kommer att ha en jättestor matris med massor med nollor. Om vi istället använder listor, ja, då lagrar vi ju bara de kopplingar som faktiskt finns och inte massor med nollor. Så att om man är Facebook och ska lagra alla sina användare och deras, vilka som är vänner, så är kanske matris inte så bra.
Å andra sidan är det lättare och ni kommer inte på labban och jobba med en miljard noder, utan era grafer kommer att ha mycket mindre. Så att, vill man göra det lätt för sig så är det matris jag rekommenderar. Okej, klart för idag. Slut.